I den tidigare uppgiften så hade jag fått fram hur stor eh, sidan är. Eh, vilken längd sidan har i den här kuben. I B-uppgiften så ska jag berätta vilken area har en sån här sidoyta. Och med sidoytan så menar jag ju en sån här sida. Så det där är en sidoyta. Så kan jag byta färg. Det där är då en annan sidoyta. Och här så har jag en tredje och så sen har jag ju tre stycken sidoytor till. Men alla de här ytorna de är lika stora eftersom den här har längden x och sen höjden x. Så Det blir x gånger x och här i det här fallet så vet jag att x är lika med 6 centimeter så jag får area är lika med 6 multiplicerat med 6 det vill säga 36 cm kvadrat. Och tar jag den här så får jag sidlängden 6 där och den höjden 6. Tar jag den här botten här så har jag den längden x och den längden x och det blir 6 gånger 6. Eller den här blir 6 gånger 6. Alla har lika stor eh, area och den är 36 kvadratcentimeter. Så svar. Sidoytan. är 36 centimeter kvadrat.